mycket nära avstånd och skjutning under förflyttning. Enkelt va? Den här styrkan som vi utbildar idag kommer att genomföra utlandstjänst och där är varje soldat beväpnad med pistol, dubbelbeväpning, både pistol och AK. Och pistolen används ju på kortare avstånd där pistolen är snabbare än automatkarbinen och som ett reservvapen helt enkelt. Ladda, dra till grundställning. Ladda. Samtidigt när man är inne på kampen så är du beväpnad enbart med pistolen. Och då kan du verka på avstånd från 0 upp till cirka 15 meter. Så nu ska ni göra 10 stycken drag från valfri position till halv anläggning, Tintin. Vända mot sidoblindering. Jag åker nu på måndag, vecka 34. Vad säger de hemma? Ja, de är oroliga, men ändå stöttande. Tänk på kroppshållning, nu är det så. Så försök fortfarande hamna rakt. Det är som en extra säkerhet kan man säga. Som en skyddsängel om allt går snett. Lyfta.